Yes, mycket. Ny match. Andra matchen i kvartsfinalserien. Hur ser du på den här matchen mot Visby? Ja, vi måste ta dem riktigt på allvar för att de är ett helt annat lag på ön än vad de visade här sist. Mest troligt spelar Thea Busov också, och hon är väldigt viktig för det laget. Så att vi måste gå in med fullt fokus och hoppas att vi gör en bra match och dödar den i första halvlek. Så det var ett mål i alla fall. Du pratar om att det är en annorlunda match på ön. Vad är det för skillnader? Ja, de har ju först har mycket mer självförtroende där. Sen har de en väldigt patriotisk publik som är väldigt nära plan, och de påverkar både domare, motståndare och ger ett lag väldigt mycket energi. Det här blir ju tredje mötet med Visby och vi har vunnit ganska stort de två senaste matcherna. Hur motiverar du laget att gå in i ytterligare match mot Visby? För det första är att vi hoppas vi stänger så vi får en veckas uppehåll till nästa match. Man behöver få återhämta sig lite grann och börja fokusera på nästa match. Blir det en tredje match så är det mycket kortare vila, och jag tror spelarna vill ha den där veckan. Följer du de andra kvartsfinalerna? Vad tror du semifinalerna kommer att se ut? Det var inga skrällar i första, utan alla fyra topplag vann. Och det skulle inte förvåna mig om tre blir klara i alla fall till semifinal. Norrköping Mark kan nog bli en tredje, men jag tror de tre andra blir klara. Hur säg att vi stänger imorgon? Hur ser veckans uppladdning ut inför en semifinal? Ja, vi kommer för det första vila en dag, återhämta oss lite grann. Sen blir det fokus på våra motståndare rätt mycket. Så att vi är väl förberedda. Vi kommer inte köra ner oss i skit i alla fall, utan vi kommer bygga på det vi har gjort hittills. En uppbyggningsvecka. Ja, lycka till imorgon. Tack ska du ha.